Jag fick dansa en utbrändhetstango på psykakuten. Trodde att det var slutet, men då skrev doktorn ut det starkaste medlet som fanns där på psykakuten. Spänt var det här, sen låg jag där. Och jag stonka och stöna, jag grät och jag böna. Sånt där tar vi bort, mister Solin, sa doktorn. Och jag fes hela dagen, du har problem med magen, sa doktorn och skrev ut Novalocid. Jag fick dansa en utbrändhetstango på psykakuten. Trodde först det var gluten, men sen skrev doktorn ut det starkaste medlet som fanns där på psykakuten. Spänt var det här, sen låg jag där. Jag fick kramper i låret, det värkte i håret, och spriten den fick jag låta bli. Ingen trodde mig hemma, nu var jag i klämma, så jag fick slappna av med onani. Yeah! Jag fick dansa en utbrändhetstango på psykakuten. Trodde först det var gluten, men så skrev doktorn ut det starkaste medlet som fanns där på psykakuten. Spänt var det här, sen låg jag där. Yeah!